Va? Där ja-sägarna får sista ordet. Ja, nu får jag inte läsa hela ledtråden. Om jag ser rätt här så är det Benny Dorm. Först, där har jag åkte vi ifrån. Och där har jag varit och havererat åtskilliga gånger kan jag säga. Och med valupptakt, det är Valencia. Ja. Ja! Om det där stämmer eller ej, som Lennart. Ja! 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 Och där har jag varit och havererat åtskilliga gånger kan jag säga. Ja! Ja, det där rapping och såna där grejer. Det är som en gubbe som läser baklänges ur telefonkatalogen. Sånt grejer. Det här är mer min style. Men... Ja!